Bli medlem på en av Västsveriges vackraste golfbanor. Lysegårdens Golfklubb erbjuder spel på 27 hål. En bana med hög kvalitet och vackra omgivningar kännetecknar Lysegården. Inramningen med Västsveriges högsta vattenfall är spektakulär. Klubben erbjuder verksamhet för alla och har ett fantastiskt övningsområde. Vi erbjuder flexibla medlemskap till förmånliga priser. Välkommen till Lysegårdens Golfklubb.